Bästa dagen i mitt fotbollsliv. Det är helt underbart att få fira det med de här grabbarna. Vilket lag alltså. Ni trycker mycket på det här laget. Berätta om det här laget. Ja, så är det ju. Det är ju 11 stycken som spelar, men jag menar, går man titta på träning så är det kanske vi spelar 15-16 som är 20-ast efteråt för gnäller för att de har bättre kvalitet på träningen. Alltså det är, alla står upp och det är fantastiska spelare som alltid är där och presterar. Och har vi inte den truppen som vi har så hade vi aldrig varit där idag. Jan Andersson står ett par meter till vänster om dig. Hur viktig har han varit för det här? Oerhört viktig. Utan han så hade vi nog inte stått där idag och framförallt inte jag. Det är han som tog hit mig och lockade hit mig, var över 2011 tror jag, var över, och lockade hit mig 2012. Och jag har varit 2,5 år i Borsjön, men annars har jag alltid haft han som assisterande eller första tränare och hela min seniorkarriär. Och han betyder oerhört mycket för mig och framförallt för det här laget. Du som har varit med här länge har mycket att jämföra med det här, den här gruppen. Hur högt rankar du den? Liksom? Jag har spelat med många duktiga fotbollsspelare i Tyskland också och i Halmstad också. Men det här är absolut det bästa laget jag har spelat på och det sättet vi spelar fotboll. Liksom. Malmö är ett fantastiskt lag också. Spelar bra fotboll, men jag tycker att jag ser över 30 matcher så har vi nog presterat den. I mitt sätt, man nu ska ju definiera det med den bästa fotbollen och det sättet vi spelar. Vi har aldrig fegat i någon match. Vi gjorde en dålig prestation tycker vi har gjort i omgång 4, annars har vi alltid gjort bra prestationer. Och titta som vi spelar fotboll, det är helt jättekul att vi spelar så och vi vågar både på hemma- och bortaplan. Och många tycker vi gick bort oss mot Elfsborg kanske när vi spelar för mycket, men det är vårt sätt att spela och det har tagit oss hit. Extremt heta känslor där ute på planen. Du och Marcus Rosenberg har en dust bara efter någon minut och sen så är han utvisad bara minuterna senare. Hur är matchavgörande tycker du att det är? Att du menar att han blir utvisad? Nej, det är klart att han också är tänd. Jag känner han sen tidigare, men när man är på plan så har man väl inga vänner direkt. Det är motståndarlag, man vill vinna matchen och det har full respekt för honom. Han är en fantastiskt duktig fotbollsspelare, men det är klart att den utvisningen påverkar. Sen så tycker jag väl i andra halvlek så kan vi göra det än bättre, tycker jag, men idag är det skitsamma. Vi har vunnit SM-guld, vi är bäst i Sverige, vad ska man säga? Det är många som har tänkt tanken och skrivit den också att någon gång kommer det här fallera liksom. Jag tror inte bara det är någon utan jag tycker det är rätt så många faktiskt. Och det är samma, alla börjar snacka inför den här matchen att Malmö ska de hit och dit vad de ska göra. Ingen snackar om vad Kalmar ska göra mot Göteborg. Det var inte intressant av er journalister. Men jag menar, vi har bevisat att den fotboll vi spelar tycker det är ingen som har trott på oss. Och ingen trodde, eller inte många trodde på oss idag heller. Men vi håller nollan på Malmö stadion eller Swedbank Arena som det heter. Eller stadion eller vad det nu är. Jag är helt borta här. Men vi spelar bra fotboll, vi har trott på det hela tiden och många har sagt att vi ska ha gummiben och ingen press. Jag vet inte om Göteborg någon klarar inte att vinna hemma mot Kalmar i en avgörande match, men vi gör det här borta och vi håller nollan och jag vet inte, jag är helt borta nu. Känns det skönt då? Ja, fantastiskt skönt, jag har längtat efter sen alltid, men när vi var så nära, ledde 1-0 i paus 2004 och var så nära också. Samma lag var inblandade, Malmö och Göteborg. Mål guld gick till Malmö då, men då sa jag i paus, nu fan ska jag inte släppa det här. Nu är min andra chans här och det ska jag blanda mig ta. Och det gjorde jag idag och jag är oerhört glad. Och Janne var också med då, hans första år som första tränare i Halmstad. Och jag är så glad att det här laget har lyckats och framförallt att jag får vinna det med honom. Hur har det påverkat er då att ni varit så ifrågasatta av experter och tycker? Hur det påverkar oss? Nej, absolut ingenting. Det är bara skönt att stå här och motbevisa det. Absolut ingenting. Jag tycker vi har presterat bra fotboll i stort sett hela tiden. En dålig prestation tycker jag vi har haft. Jag har refererat till så många gånger. Men det här laget, vi darrade lite förra året när vi höll på att åka ut kanske. Då var det press. Vi har inte känt någon press alls här nu. Emir Kujovic gör sitt 21:a mål för säsongen. Det är viktiga landskampen mot Danmark på gång. Borde han ta en plats? Ja, absolut, titta vad han presterar. Jag menar, fantastiskt duktig fotbollsspelare, oerhört smart. Sätter han i boxen så nosar han upp ett läge och han behöver inte många avslut. Du ska se våra träningar, vilka klassmål han gör alltid. Oerhört duktig fotbollsspelare som många andra i det här laget. Det har vi alltså kravet från Andreas Johansson till Erik Hamrén då? Inga krav, han får ta ut dem som han tycker är bäst. Sen hoppas jag att Sverige går till EM naturligtvis. Blicka framåt kanske är svårt att göra just här och nu, men ändå, Norrköping kommer vi alltså kvala till Europaspel nästa säsong. Vad tror du om chanserna där? Och ni får behålla? Ja, med det här laget så tror jag vi har bra möjligheter naturligtvis att få utveckla det, men vad jag är rädd för så det är upp till
klubben att ta hand om, men det är nog många som rycker i de här spelarna. Det är många, många duktiga spelare och jag behöver inte rabbla upp dem, det har ni bra koll på själva, men med framgång så kommer det, och vi vet ju vad vi är i näringskedjan, och det är klart att vi, det är många som är intresserade och kan locka med kanske mycket annat, men och jag, de är väl värda, de här killarna och pojkarna där inne, som att ta steget, och jag hoppas jag tror att det är många som kommer spela landslaget framöver. Ingen som rycker i Andreas Johansson alltså, trots en fantastisk säsong? Ja, det känns bra hela året. Jag tycker jag har presterat bra fotboll hela året som sagt, men jag börjar nog bli för gammal för det.